Traumatiskt hjärtstopp. Ni kan väl känna lite grann på de orden. Hjärtat har stannat, cirkulationen till hjärnan har upphört och patienten är per definition död. Finns det då verkligen någon poäng med att försöka göra något? Det har länge setts som helt hopplöst att försöka återuppliva en person med traumatiskt hjärtstopp. Men det stämmer inte riktigt. Det finns gott om data som tyder på att de gör rätt saker och gör dem snabbt. Finns det en chans? Och det är ju väldigt, väldigt bra. För annars skulle de här närmaste 30 minuterna vara fullständigt meningslösa. Och det här innebär ju också att ni som lyssnar på det här har chans att rädda liv, även om det ser hopplöst ut. Jag heter som sagt Wilhelm Wallqvist, är ensamansvarig överläkare på IVA i Malmö och tidigare traumaöverläkare på SUS. Vi ska prata om traumatiskt hjärtstopp och de åtgärder som man kan göra om man stöter på det. Först vill jag bara börja prata lite grann om överlevnad. Och överlevnad vid traumatiskt hjärtstopp det beror såklart på vilka inklusionskriterier man har och vilka förutsättningar som finns. Tittar man på ett system där den allmänna uppfattningen är att det inte går att rädda någon med traumatiskt hjärtstopp så kommer profetian vara självuppfyllande och överlevnaden blir därefter. Ger vi upp direkt dör alla, överlevnaden blir 0%. Så här ser det ut i litteraturen. Siffror på 30% tror jag att vi ska ta med en stor nypa salt. Det är nog många i de studierna som kanske inte riktigt hade ett traumatiskt hjärtstopp. Tittar man i de mest välgjorda studierna från en militär erfarenhet så ser man att med oerhört snabbt omhändertagande så kan man nå siffror på upp mot 20% trots extremt svåra skador. Där spelar såklart åldern, patienternas fysiologiska reserv med mera in. Tittar vi på barn så finns det faktiskt studier med ganska goda överlevnadssiffror där också, även i en civil kontext. Vilket inte riktigt överensstämmande med hur det ser ut för vanliga hjärtstopp på barn och inte heller riktigt med hur Anders Aronsson pratade tidigare. Det här beror såklart på, återigen, hur väljer man ut populationen och vilka åtgärder gör man? När tittar man på det här? Jag tror nog att om vi tittar realistiskt på det här så kan vi förvänta oss överlevnadssiffror om vi jobbar på det som närmar sig kanske det vi ser i London, Paris eller Berlin. Där har man snabba transporter till sjukhus. Man har en väldigt god prehospital organisation. Och där ser man att man kan uppnå någonstans 6-10% vid traumatiska hjärtstopp. Men som jag kommer komma till så kanske de exakta siffrorna här inte är det viktigaste. Utan det budskapet som jag vill skicka med nu det är att i utvalda fall så kan det löna sig att satsa även vid traumatiskt hjärtstopp. Så här säger ERC, alltså European Resuscitation Council, i sina guidelines. ERC är de som styr även de svenska riktlinjerna när det gäller hjärtstopp. Och det är så, överlevnaden kanske inte är den viktigaste parametern utan frågan är vad händer med de patienterna som överlever? Och där ser man då att återfår man cirkulationen så är prognosen för ett bra neurologiskt outcome god och bättre än vid ett så kallat vanligt hjärtstopp. Mekanismer. Vi kan inte prata om traumatiskt hjärtstopp utan att titta på vad har vi för några mekanismer. Och det som vi kan stöta på det är inte så konstigt egentligen. Vi har trauma som är sekundärt till hjärtstopp. Vi har commotio cordis och vi har hjärtstopp sekundärt till trauma. Beroende på vilken typ det ter sig som så kan man angripa problem på lite olika sätt. Men det är så att vi har inte många sekunder på oss att börja behandla. Så är det så att man är osäker på vilken typ det är så får man bara behandla allting på en gång. Vi ska nu titta på de här olika mekanismerna. Om vi har först trauma sekundärt till hjärtstopp så är det så att det är ju inte ett sant hjärtstopp. Men eftersom kombinationen ändå finns så kommer man inte undan att prata om det. I de här fallen så är det sällan stora skador inblandade, men det kan såklart förekomma. Man ska misstänka det om traumat är ganska lindrigt, till exempel att en bil åker i långsam hastighet, fall i samma plan, anamnes på bröstsmärta innan traumat och liknande. Om man kopplar på ett EKG som visar ventrikelflimmer så är chansen också väldigt stor att det egentligen är primärt ett kardiellt hjärtstopp. Och alldeles oavsett då så ska ju naturligtvis en defibrillering genomföras. Men om hjärtstoppet är det primära så behandlar man det som ett vanligt hjärtstopp. Tänk precis så. Följ de vanliga rutinerna men gör samtidigt en riktad undersökning under pågående HLR
för att utesluta eller behandla eventuella trauma som också finns där. Vi kommer till den traumatiska algoritmen om en liten stund. Men i många fall så kan det vara värt vid de här tillfällena att man delar ett C-team i två. Så att den ena delen hanterar det kardiella hjärtstoppet, det vill säga den vanliga HLR-algoritmen. Och den andra delen letar efter de traumatiska skadorna och åtgärdar dem. Commotio cordis, andra typen av traumatiskt hjärtstopp. Den här inträffar när man får ett slag mot bröstkorgen, precis i en vulnerabel fas av hjärtcykeln. Och det här framkallar en arytmi. Vanligen så är det ett ventrikelflimmer. Det är inte speciellt hårt slag, ofta unga människor, och det är en bra överlevnad om HLR börjar så snabbt som möjligt. Även det här handläggs precis som ett vanligt hjärtstopp, enligt vanlig HLR-algoritm. Och har man en uppenbar anamnes så behöver man inte leta efter andra skador. Tittar man på amerikansk litteratur så är det ofta ett exempel med en baseball som man får rakt i bröstkorgen, som på bilden. Den ser här. Men det förekommer naturligtvis även vid andra typer av slag i bröstkorgen. Cyklister som ramlat och slagit i styret i bröstkorgen. Eller om en person har burit en skyddsväst och blivit skjuten i bröstkorgen så kan man också få ett commotio cordis. Ibland är ju det inte helt självklart. Om patienten till exempel blivit sparkad med av en häst i bröstkorgen så finns det flera möjligheter. Men ser man ett slag i bröstkorgen, man har ett ventrikelflimmer, så ska det behandlas med en snabb defibrillering. Det ska behandlas med vanlig AHLR-algoritm. Sen har vi då hjärtstopp som är sekundär till trauma. Och nu börjar vi närma oss liksom kärnan av den här föreläsningen, det vi egentligen ska prata om. De sanna traumatiska hjärtstoppen. Här finns det bara några få saker som är potentiellt reversibla. Och den goda nyheten här är att flera av dem går och påverkar ganska snabbt. De här sakerna är hypoxemi, blödning, ventilpneumotorax och hjärttamponad. Hur vanligt de olika delarna är svårt att säga, då det beror lite grann på vilken population man tittar på och vilken studie man tittar på. Samtliga orsaker förekommer dock både när det gäller penetrerande eller trubbigt våld. Det budskapet som jag vill ge här är att alla de här åtgärderna går att fixas på ett fåtal minuter med ett väloljat traumateam som arbetar parallellt. Tiden är som sagt viktig. Har det gått mer än 15 minuter sedan senaste livstecknet är det ingen idé. Så jag kommer strax att gå igenom åtgärderna i taget. Och som jag sa, de ska göras parallellt. Om ni någon gång har fått lära er att åtgärder vid trauma ska följa en viss ordning, så kan ni glömma det när det gäller traumatiska hjärtstopp. Ska man lyckas så krävs en väldigt aggressiv handläggning där man gör allt så snabbt som möjligt och hastigheten är betydligt viktigare än vilken ordning som man har. Så det kan vara lite intressant att titta på förekomsten av olika rytmer när man tittar på chansen till överlevnad och hur det ser ut. Och innan vi tittar på de här siffrorna med olika rytmer så vill jag bara säga att det här kommer ifrån en studie i ett system där man har en läkarbemannad ambulans som hade var på plats i snitt 8 minuter efter traumat och börja handlägga det här. Så att det är kanske inte siffror som man kan direkt överföra det system som vi har hos oss. Tittar man först på vilken typ av rytm så ser ni här att ventrikelflimmer är ovanligast. Följt av PEA och till sist då en asystoli. Så asystoli är den vanligaste rytmen som man ser vid traumatiskt hjärtstopp. Tittar sen på ROSC, det vill säga hur många patienter återfår en hjärtrytm, så är det helt omvända siffror. Det är fler som återfår ROSC om man har ett ventrikelflimmer. Lite färre, men ändå ganska många om man har en PEA och minst antal om man har en asystoli. Men ROSC är inte den viktigaste siffran. Utan den viktigaste siffran det är ju då CNR, Complete Neurologic Recovery. Det vill säga att patienten blir utskriven med full neurologisk funktion och kan gå hem och fortsätta leva sitt liv. Och då ser vi att då verkar det som att det är absolut bäst resultat om man har ett ventrikelflimmer. Och betydligt sämre om man har en PEA eller en asystoli. Och tittar man bara på det här så kan man tänka sig att då kanske ventrikelflimmer ändå är det som vi ska satsa mest på och lägga mest krut på. Men räknar på siffrorna så ser man att antalet personer som överlever per grupp är ungefär lika många. Och vi kan inte riktigt veta när vi står där, så därför så bör man satsa lika mycket oavsett vilken typ av rytm man ser vid ett traumatiskt hjärtstopp.
Det här är en sak som man måste prata om också när det gäller traumatiska hjärtstopp. Därför att i verkligheten så är det ju inte så enkelt att säga att den här patienten har fått ett hjärtstopp. I väldigt många fall så är det inte det, utan det är egentligen ett väldigt lågt blodflöde som inte ger upphov till några pulsar som vi kan känna. Till skillnad mot en arytmi vid ett kardiellt hjärtstopp där hjärtat går direkt från att pumpa till att inte pumpa alls, så minskar hjärtats slagvolym successivt med en blödningschock eller en tamponad eller en ventilpneumotorax eller något liknande. Så att även om vi inte känner en puls så kan det finnas ett visst flöde, och om vi kan öka det flödet innan hjärtat helt slutar slå så finns det väldigt mycket bättre chanser att vända förloppet. Så då kommer vi lite grann till de här åtgärderna då, som man kan ta till. Men innan vi diskuterar åtgärder för det faktiska hjärtstoppet så vill jag prata lite grann om prevention. Prevention är ju, jag ska inte säga modernt inom trauma, men det är någonting som är extremt viktigt i trauma. Det är där vi kan rädda mest genom att motverka att det faktiskt inträffar. Men som vi alltid, alla kritiska tillstånd, så är det så att når vi det här i tid och undviker att hjärtat faktiskt slutar slå, då vinner vi. Det här gäller både prehospitalt och på akutmottagningen. Och en av de viktigaste faktorerna som vi pratar om vad det gäller preventionen, det är tid. Vi måste få en patient med ett trauma och få rätt åtgärder gjorda på så kort tid som möjligt. För att ju längre tiden går, desto större risken är att de faktiskt lägger av på vägen. Så att vi, ibland måste man kunna skala bort saker som inte är jätteviktiga. Och om man då får vara lite, en del kanske kommer reagera på det jag säger nu, men att till exempel att sätta en venös infart på en patient prehospitalt, det är ganska tveksamt. Därför att, speciellt om det är väldigt nära till sjukhus. Därför att det kan ta tid och det finns ändå inget blod i ambulansen, och då kanske man inte ska lägga tid på det, utan då kanske man ska köra in patienten på en gång. Bäckengördel däremot, vid en misstänkt bäckenfraktur, det kan ju spara rätt mycket blödning, och det kan man gott och väl se till att få gjort innan man rullar vidare. När man står på akutrummet så får man fundera på vad man gör där. Att sätta en artärnål räddar inte liv. Det är en jättefin monitorering. Men är patienten dålig, slösa inte tid på det. Se till att de kommer upp till operation där vi kan åtgärda blödningen istället. Så att prevention inom trauma handlar väldigt mycket om att se till att göra rätt åtgärder, göra dem snabbt. Se till att vi kommer till den definitiva åtgärden så snabbt som möjligt. På det viset så kan vi förhindra att vi får ett traumatiskt hjärtstopp till att börja med. När man är på akutrummet ska man arbeta parallellt. Väldigt mycket går att göra samtidigt. Hur man arbetar effektivt på traumarum, det är en helt annan föreläsning som vi inte ska gå in på nu. Men fundera gärna lite på hur ni gör så att ni inte låter organisatoriska hänsyn eller något dumt algoritmtänkande fördröja handläggningen. Innan vi går vidare till åtgärderna så vill jag också sätta upp en liten stoppskylt. Det är inte så att jag menar här att vi ska kasta oss på alla livlösa traumafall. I vissa fall, eller till och med ganska många fall, så är det uppenbart att det inte går. Och då är det oetiskt att ens försöka. Om skadorna är helt oförenliga med liv så ska man inte sätta igång med någon form av åtgärd överhuvudtaget. Likaså om det har gått mer än 15 minuter sedan senaste livstecknet. Vid neurotrauma så kan man alltid diskutera hur mycket som är värt att göra. Det är väldigt svårt att avgöra grad av skada i akutskedet. Beror hjärtstoppet på neurotrauma och hypovolemi så är prognosen jättedålig. Men om det är neurotrauma och hypoxi så behöver det inte vara lika illa. Har man omfattande skada och hjärnparenkym i dagen till och med, då kan man direkt konstatera att det här kommer inte att fungera. Så det är ganska lätt att lägga ner. Men i andra fall så vet man inte riktigt hur det ser ut på insidan. Och då kan det vara värt att fortsätta. Man ska också komma ihåg att för en svårt skallskadad patient så kan en lyckad resuscitering innebära att vi möjliggör en donation. Och det är inte sällan så att det är helt i linje med patientens vilja. Det är också lite intressant att fundera på hur vi ska se på chanser. Hur skulle du resonera kring en släkting som kom in och det visade att det fanns 3% chans till full neurologisk återhämtning och 97% chans att de inte överlever? Hur stor roll spelar egentligen siffrorna här? Beslutet att lägga ner vapnen är helt oåterkalligt, men ibland är det enda rätta. När ni står där måste ni fatta ett snabbt beslut. För att underlätta så kan ni påbörja diskussionen på akutrummet innan patienten kommer.
så att ni liksom har en plan för hur ni tänker att ni ska göra. Gör inget dumt. Är skadorna uppenbart dödande eller om det går som sagt mer än 15 minuter sedan senaste livstecknet, då är det inte rimligt att genomföra några åtgärder. Med det sagt så kan vi gå in och prata om de tillfällena där det har gått kortare tid och där det har funnits livstecken och vi ska satsa. Första grejen att prata om här, det är kompressioner eller inte. Det är jättesvårt att göra en randomiserad studie på kompressioner eller inte vid traumatiska hjärtstopp. Det finns några djurstudier man kan titta på och där visar det sig att hjärtkompressioner ökar mortaliteten vid en blödningschock. Fysiologiskt helt rimligt eftersom det är svårt att pressa ut mer blod ur ett tomt hjärta. ERC rekommenderar att hjärtkompressioner inte görs om de stör åtgärder och reversibla orsaker, som till exempel att göra en torakostomi, att få stopp på blödning eller ge en blodtransfusion. Samtidigt så kan kompressionen hjälpa till om patienten har ett hypoxiskt hjärtstopp på grund av skallskada eller en ofri luftväg. Ibland kan det också röra sig om ett kardiellt hjärtstopp som föregår traumat som vi pratat om. Så att göra kompressioner eller inte göra kompressioner får man avgöra från fall till fall. Men låt det inte hindra eller fördröja viktigare åtgärder. Och det är de vi ska prata lite om nu. Diagnostik bara. Vill jag nämna ett ord om. Det kanske funderar på att jag inte kommer nämna speciellt mycket om diagnostik här. Och det beror på att diagnostiken faller bort vid ett traumatiskt hjärtstopp. Det finns inte tid att hålla på och lyssna på hjärta och lungor och fundera på var pneumotoraxen ska vara och så vidare. De här första åtgärderna som jag kommer berätta om nu, de ska bara göras allt på en gång. Diagnostiken får vi ta sen. Tittar vi på sakerna som ska göras då, så intubation ska ske så snabbt som möjligt. Det hypoxiska hjärtstoppet i samband med trauma kan bero på en ofri luftväg, men också medvetslöshet eller så kallad impact brain apnea, det vill säga en utslagning av andningscentrum som är helt tillfälligt och där det kan räcka med en stunds ventilation så kommer det tillbaka och så blir patienten egentligen återställd. Laringsmask är ett acceptabelt alternativ, liksom maskventilation. Det viktiga här är att vi levererar ut luft till lungorna och syrgas ut. Med respekt för mina kollegor som ofta vill intubera utan störande moment så har vi inte den lyxen i traumasammanhang och speciellt inte vid ett hjärtstopp. Går det inte att intubera så får man fortsätta arbeta på att få luft till patienten samtidigt som alla andra åtgärder fortgår. Ventilationen när man väl har intuberat ska ske med låga tidalvolymer och långsam frekvens enligt med normal HLR-rutin. Det finns ingen poäng att ventilera mycket om det ändå inte passerar något blod genom lungorna. Se till att mäta ändtidal koldioxid. Får man tillbaka koldioxid så är det ett bra tecken på att hjärtat slår. Och då finns det alla anledning att fortsätta aggressiv behandling för att förbättra cirkulationen. Fingertorakostomi genomförs på samma sätt som att man lägger ett thoraxdrän. Vid traumatiskt hjärtstopp är det dock det hålet det viktiga. Eftersom patienten ventileras kan dränet läggas senare. Skalpell och en peang kommer man väldigt, väldigt långt med. Steriliteten blir ibland sekundär. Gå in i den säkra triangeln, avgränsad utav här den främre axillarlinjen där och mellersta axillarlinjen. Någonstans i bröstvårtehöjd eller främre omslagsväcket. Är ni osäkra, gå hellre för högt än för lågt. Om man inte är van att torakostomera så kan man stocka in en grov PVK eller annan nål istället. Insiktsstället rekommenderar man nu på samma ställe som man lägger drän, alltså precis som här på bilden. Apikalt i medieklavikularlinjen, här uppe som vi gjorde för några år sedan, har man avrådet från, det är klart att det går fortfarande, men det är en större risk att man misslyckas. Att göra en nåldekompression är inte lika säkert och effektivt som att göra en torakostomi. Så därför så ska man inte göra det om man kan torakostomera som sagt. Finns det stora synliga blödningar så ska de stoppas omedelbart. Ibland så räcker det med ett finger eller en hand på det stället där det blöder. Handlar det om en extremitet så är torniké ett väldigt, väldigt bra verktyg. Kom bara ihåg att dra åt den ordentligt. Om trycket understöder patientens eget blodtryck så leder det bara till en venöstas och mer blödning. Vid traumatiskt hjärtstopp så är trycket såklart lägre till att börja med, men kommer cirkulationen tillbaka så måste man kontrollera att den här fortfarande är tillräckligt hårt åtdragen. High and tight brukar vara ledorden. Se till att sätta högt upp och dra åt det ordentligt. Torniker har i välgjorda studier visat att de ökar överlevnaden vid stora extremitetsblödningar med väldigt liten risk för nervskador.
Bäckenblödningar kan tillfälligt bromsas och ibland stoppas med en bäckengördel. Syftet med det här är inte att klämma åt bäckenet. Det är inte en torniké. Det handlar om att återskapa anatomin. Så det behövs inte speciellt stort tryck. Dra åt lagom hårt. Tänk på att det är lätt att sätta den här lite för högt. Se till att den hamnar en bit ner över trokanten och inte upp mot höftbenskammen. Kan man inte stoppa en blödning med tryck, torniké eller bäckengördel, då är det bara operation som gäller. Infarter sen då. Otroligt bra att ha infarter för att kunna ge blod snabbt. Gör gärna ett försök att lägga en PVK. Om det är så att orsaken till hjärtstoppet är en tamponad så går det ganska bra för det mesta. Men ser det svårt ut så ägna inte tid åt det utan sätt intraosseösa nålar istället. Företrädesvis upp i humerus. När man väl har fått in dem och fått lite volym så kan man gå på igen och lägga PVK-er. Jobbar ni prehospitalt så föreslår jag att ni bara sätter en enda nål. Risken är ganska stor att de här lossnar under transport och det är inte speciellt bra att borra flera gånger på samma ställe. Och eftersom blod bara kan ges på sjukhus här i Skåne så sparar vi gärna åtminstone en axel tills patienten har kommit till akuten. Volymsersättning som jag nämnt ges företrädesvis med blod. Ekons plasmatrombocyter. Om det är så att patienten förbättras, om vi får en ROSC, får tillbaka hjärtrytmen igen, så kan det behövas väldigt, väldigt många påsar blod. Camp Bastion i Afghanistan, de som kanske har de bästa resultaten vid traumatisk hjärtstopp, så var det inte ovanligt att patienten fick 30, 40, 50 påsar blod i samband med operationen efter ett traumatiskt hjärtstopp. Men säkerställ när ni står där att det verkligen är hypovolemi som är problemet. Om patienten har fått en ryggmärgsskada, en hjärnskada eller om det uppstår ett reperfusionssyndrom kan patienten ha en extremt uttalad vasoplegi som inte förbättras av att vi okritiskt transfunderar patienten. Det kan också finnas en cardiac stunning, att hjärtat inte slår så bra och pumpar dåligt. Ultraljud är din vän i sådana fall. Ska man göra det under operation så är transesofagalt ultraljud fantastiskt. Aortakompression kan man överväga, speciellt om man har en bäckenblödning. Det här är en bild från London Hems när de lägger en reboa prehospitalt. Det innebär att man matar in en kateter genom ljumskartären, blåser upp en ballong i aorta. Aortaballonger då kan ju då stoppa blödningar nedanför den här nivån och effekten blir omedelbart på artärblödningar, inte lika omedelbar eller effektiv vad gäller venblödningar. Problemet med de här är att när ballongen väl är uppblås uppstår också en omedelbar ischemi i området nedanför. Det innebär att klockan fortsätter gå precis lika snabbt som tidigare. Vi har inte mer tid på oss tills vi behöver göra en åtgärd. Det enda är att man behöver inte transfundera lika mycket på vägen dit. Det här är väldigt teoretiskt tilltalande men ganska skral evidens egentligen om man ska vara ärlig. Så har man gjort de här åtgärderna då är det tillåtet med lite diagnostik. Inte obligat, men ta ett ultraljud, titta upp mot hjärtat för att se om det slår eller inte. Ser man en sån här bild med en tamponad som man ser här uppe, då finns det bara en sak att göra. Det är att göra en torakotomi och avlasta den här tamponaden så snabbt som möjligt. Det är ingen idé att försöka dränera en hjärttamponad vid trauma med en nål. Blodet har alltid koagulerat delvis. Vilket innebär att man får inte ut någonting. Så att det enda som återstår det är att öppna upp bröstkorgen. En torakotomi det kan också vara ett bra sätt att klämma åt aorta för att få upp trycket upp till hjärnan. Om det är så att man har uppnått ROSC, alltså att fått igång hjärtat igen. Att göra eller inte göra en torakotomi brukar man bestämma genom de fyra ena. Expertis. Equipment, environment, elapsed time. Expertis innebär naturligtvis att man måste ha någon som vet hur man gör. Equipment, att man måste ha rätt utrustning. Inte bara framför sig kniv och gaffel utan runt omkring på sjukhuset. Environment innebär att det måste finnas förutsättningar att ta hand om patienten efter torakotomin. Det vill säga vi måste komma till en operationssal där man kan fortsätta operera. Och elapsed time, att det inte ska utföras återigen om det gått mer än 15 minuter efter senaste livstecknet. Om man assisterar vid sånt här ingrepp så kan det vara värt att tänka på hur hakarna placeras. Om man har öppningen upp mot på insidan av bröstkorgen här
så är det en stor fördel då det innebär att man kan fortsätta snittet sen om man skulle behöva öppna upp mot andra sidan också. Där de här tänderna annars kan vara i vägen om det är så att man sätter något fel håll. Så, den här listan får jag egentligen inte ha för Robin. Men eftersom det är ganska sent på eftermiddagen och det här är sista föreläsningen så är det okej med lite grann civil olydnad. Jag inser att ni inte kan läsa och lyssna på mig samtidigt. Jag kan inte göra det i alla fall. Så att jag ska vara lite tyst en liten stund så får ni titta på den här enkla algoritmen för dramatiskt hjärtstopp. Arbetet vid traumatiskt hjärtstopp, det är ett lagarbete. Alla de här sakerna ska göras samtidigt. Använd alla resurser ni har och fokusera på det som är viktigt. Patienten som jag pratade om ska intuberas eller erhålla en supraglottisk luftväg direkt. Låga tidalvolymer, långsam andningsfrekvens. Båda sidorna bröstkorgen ska dekomprimeras. Vi har inte tid att ta reda på var det eventuellt finns en ventilpneumotorax. Dekomprimera båda samtidigt. Och gör det gärna direkt i anslutning till intubationen. Att stoppa in nålar är osäkert. Vi ska sätta drän, men det behöver inte göras akut. Det viktiga är att få till hålen på respektive sida av bröstkorgen. Synliga blödningar åtgärdas med manuellt tryck eller torniké så snabbt som möjligt. Bäckengörel ska anbringas om det är trubbigt våld, utan att vi testar bäckenstabiliteten först. Volymsersättning ska ske direkt, helst med blod. Och som jag sa tidigare, vid traumatiskt hjärtstopp så går det åt stora mängder om man väl uppnår ROSC. Gör max ett försök med PVK, sätt därefter en intraosseös nål och gör det företrädesvis i humerus. Aortakompression kan övervägas om blödningen misstänks finnas nedanför bifurkationen. Finns det misstanke om hjärttamponad eller en åtgärdbar blödning i bröstkorgen så kan patienten torakotomeras på akutrummet förutsatt att den som gör det är kompetent och att det kan göras så snabbt som möjligt i tid. Nålkardiosyntes har ingen plats i behandlingen. Kompressioner, oavsett om vi pratar yttre eller inre, kan göras om det verkar som att det kan hjälpa hjärtat att komma igång. Men låt dem inte hindra de övriga åtgärderna. Det här är en liten sammanställning från ett europeiskt traumaregister som visar ett antal patienter som överlevt traumatiska hjärtstopp. Som ni ser här så förekommer det olika typer av åldrar kan man säga, eller ganska spridda åldrar. Det är olika mekanismer, det finns både trubbigt våld och penetrerande våld. Olika typer av rytmer, olika typer av orsaker, det finns TBI, commotio corbis, hypoxi, blödning och så vidare. Det finns olika storlek på traumat, allt ifrån ett ISS på 0, patient som sannolikt bara slagit i huvudet och fått utslagen andning, till ISS på 45. Gemensamt för de här patienterna det är att de är utskrivna med fullständig återhämtning. Och ärligt talat, det här är solskenshistorier. Sannolikheten att vi kommer lyckas rädda en person med traumatiskt hjärtstopp som individer är inte jättestor, men den finns där. För bakom varje siffra här så finns det en människa. Och hur stor chans behöver du egentligen för att du ska tycka att det var värt att försöka rädda ett människoliv? Så förebygg traumatiska hjärtstopp genom att arbeta snabbt och effektivt med traumalarm. Och om det händer, följ den här algoritmen, arbeta som ett team och gör de åtgärderna som behövs för att sätta livet.